Yeah, all right. Fair. Well, I make a turn. Oh. Nåss, jävla fort. Ja, då måste vi gå runt hela grejen igen. Vad jag hör. Ja, där kommer du fan dö, typ. Man tar jättemycket fall damage i de gamla Dark Souls-spel. Worker hat. Andax. Cornix. He disappeared. So. Good. Okay, what he too? Uh-oh. Up! Fire cluttering. Oh. Could it come with the other two? Var ringen bra? Ringen gör så att man gör mer fire damage. Det kan vara bra, men man tar lite mer damage själv då. Så kan vara bra ifall man vill ha någon fire buff i framtiden. Men det är inte värt att sätta på nu? Nej, du har inte fire. Eller så det funkar med de här, vet du det? Pine resin som du har, ja. Alltså vi fick seriöst chesten här. Macke ville ändå in. Nej. Matilda, jag vill inte. Oh. Är det över bron? Fan, är det inte någon jävla chest? Ja, det är över bron sen. Ja, vi ska över här.
Akta, akta. Ja. Always falling down the pit. Ja, men det finns en stor del av sten på. Jag sa akta för sent. Ja. Oh. Så det är mitt fel alltså. Kan man doppa ner här? Eller? Nej. Kom inte. Eller jo. Om man landar på vagnen då? Den går sönder. Nej, du dör. Är du säker? Är det så långt? Ja, det är så. Den. Here. Så Dark Souls 3 Combat är mycket bättre än Dark Souls 1. Att det är lite mer fast paced och som i Elden Ring, alltså det är ju, där är ju samma som Elden Ring egentligen, förutom att man kan inte jump. Oj. Försök att tanka lite här i början, för jag har ju heals. Jag ska, kan inte vara med hela vägen så. Ja. Oh. Ja, ta honom den lilla. Oh, watch out. Puff or puff. Fucking.
Alluring Skull. Man kan kasta det så det är vissa fiender som blir distracted. Oh. Panic roll, panic roll. Vad är det här? Ja, den är NPC. Men var det här minibossen? Ja, ish. Jag vet inte. Ja, det här jag måste leave you. What lies ahead, only you can see. Ja, och sen köra. Mm.